Tjena, vi är i Vemdalen och testar och betygsätter 2025 års skidor och här har ni de bästa pistskidorna. Jaha Jesper, vad är det du har testat nu? Det här är en skida från Rossignol. Den heter Hero Elite LT TI. Nu kommer en superhelikopter här, men vi kanske hörs ändå. LT står för Long Turn, TI Titanal. Det här är en skida som är liksom uppföljaren efter Forsa. Forsa-serien finns kvar och är Forsa. Men den här är då lite mer avancerad. Så snäppet under race. Det är 18 meters radie. Jag provar en skida som är 177 cm lång. Den är 71 i midjan. Kanske att jag skulle kunna prova den lite längre, med att det var den här längden de hade. Ligger otroligt bra på kant. Jag provade att bränna på i Hovdebacken och den har otrolig kontakt med marken. Så att det går att stå på med den och den sviker inte. Det är inte så att jag känner att jag tappar den. Däremot det den faller på är att jag tycker inte att den är tillräckligt styr så att jag får det här som jag alltid pratar om, att jag vill ha ett flex tillbaks ut i sväng så att jag kan skicka in skidor i nästa sväng. Det saknar jag. Ja men tack. Vad skulle du ge den för betyg då? Det är en otroligt rolig skida, kompetent, passar mig som åkare, så att den här får faktiskt en 4. Ja men snyggt, tusen tack. Okej Selina, vad är det du har testat för något? Nu har jag kört på Rossignol Hero Elite LT. Ett par 177 cm långa med 18 i radier. Okej, ganska lång radie då. Vad tyckte du? För en former racer så var det kanon. Det kändes som hemma. Ja, vad härligt. Så du tyckte den hade liknande egenskaper som en raceskida då? Ja, verkligen. Lite tyngre, väldigt stabil, längre svängar. Det kändes som så nära ett par raceskidor man kan komma. Härligt. Vad ger du den för betyg då? 4,5 av 5. Tack så mycket. Okej Petriga, vad är det för skidor du har testat? Jag har testat ett par Ross Hero Elite TI tror jag de heter. LT TI. Vad tyckte du om dem? Men jag är ju gammal raceåkare och jag skulle säga att det här är liksom så nära ett par gamla raceskidor som jag har kommit med ett par pistskidor. Och vad tycker du om det då? Jag tycker att det är positivt. Jag tycker att det är roligt liksom. Absolut. Sen är de ju gjorda för en bra dag i pisten liksom, och åka på. Idag är det lite mjukt och lite stökigt och uppkört i botten. Och då är det kanske inte idealiskt. Men där uppe så är det lite mer finare förhållanden och där är det ju underbart. Så vad är det för betyg? Så de här får en 4 av mig. Ja. Toppen, tack. Står jag här med Cornelia och du har kört ett par Rossignol Hero Elite LT TI, och LT står alltså för Long Turn. Den här skidan har radie 18 och de ser ju riktigt snabba ut. Ja. Hur var de att åka på? De var väldigt snabba också. En rolig skida men en väldigt svår skida. Jag tror att den här passar mer en person som har kanske mer racingbakgrund eller mer avancerad alpinåkning. Jag är som sagt mer en friåkare i grunden, så den är lite klurig. Long turn som sagt, den gillar lite större svängar och jag i pisten vill gärna ha lite kortare kvicka svängar. Men annars en väldigt rolig skida, men ja, den är liksom lite styvare under foten och jag tycker då för mig att den blir lite svår att få upp på kant. Jag förstår. Provade du att bränna på och testa den i hög fart, och i så fall hur fungerade den till det? Jo men jag försökte. Nu har vi fortfarande lite klurigt väder ute. Det är lite isigt på toppen och sen så blir det liksom puderpucklar längre ner. Så nu försökte jag samla lite mer fart högst upp för att verkligen få ta den på nästan isen. Och där tyckte jag faktiskt att jag fick till det bättre än lite längre ner i backen. Så att så absolut, alltså den funkar för mig också som ändå inte är så avancerad alpinåkare. Men jag tror att en som har en lite mer racerbakgrund kommer stortrivas på den här. Och vad får den för betyg? Den får en 3,5. Tack så mycket. Tack.
Ja, men här har vi Johan Stjärna på Rossignol med den här skidan Hero Elite LT-TI. Berätta lite om den bokstavskombinationen. Ja, utan bokstavskombination förhoppningsvis. Så det här är ju Rossignols uppgraderade storslalomskida. Men inte för tävlingar. Den liknar ju den vi ser på tv på helgerna i världscupen. Men det är egentligen en supertraditionell toppskida för pistbruk. Och speciellt då de som tycker om att åka fort. Och det finns väl någon svensk namn med affärsracing. Så det är top of the line i prestanda för pistskidor. Så kan vi säga, traditionella. Så det är smala storslalomskidor, men med lite folkliga radier då, kring 17, 18, 19, 20 meter. Så då behöver man ju ha lite fart. Men i skidkonstruktion, det som skiljer Hero från till exempel våra andra pistskidor, Forza eller Nova, det är att här har man lite tyngre träslag. Man har bok istället för poppel och det ger lite mer tyngd när man åker då i backen. Och även då dubbla lager metall, sån här titanalskikt som går hela vägen. Och sen har Rossignol då från tävlingsverksamheten någonting som heter LCT. Lite konstigt, men det står för Line Control Technology och det är att man har i den längsriktade laminerade träkärnan som nästan alla skidor har, så har man stående metall, alltså metall på högkant också. Så man har 2 lager över och under träkärnan, men sen träkärnan i sig har trä, gummi, stående metall, gummi, trä. Och det gör att skidan, om det fladdrar och går fort, så är den väldigt lätt att sikta mot en port till exempel. Man kommer väldigt exakt och det kommer från världscupen. Så den kommer inte vara nervös och diffus att starta en sväng på. Så den går väldigt tryggt utan att göra dem stenhårda och supersvåra som då riktiga tävlingsskidor är. Så att kundnyttan med det här är att det är en supercruiser som är lättåkt, men det finns med täckjacka på kroppen så behöver man inget värre. Då måste du ha fartdräkt om det ska gå. Alltså det är oerhört. Så det är en klassisk skida som har blivit lätt uppdaterad kan man säga. Ja, men härligt. Du har besvarat alla frågor som dök upp i mitt huvud under den här intervjun. Så tack så jättemycket. Tack själv. Okej, Salomon Addict Pro. Vad tyckte du om den, Jesper? Jag har provat föregångaren, egentligen den som är lite smalare. Det här är 76 och jag har provat 66. Men jag upplever att det är typ exakt samma skida. Men skillnaden blir att den här är lite segare att få på kant i och med att den är lite bredare. Så att jag upplever att svängen blir lite längre. Även om det är snarlik radie så blir svängen lite längre. Så att den här tror jag man håller, liksom, kan klara av att åka på hela dagen. 66an blir väldigt mycket sväng och det kan också bli ganska jobbigt. Så att, liksom att den blir segare att få på kant är i det här fallet inget negativt. Utan det här är en skida som jag tycker om när det gäller carving. Härligt. Är det liksom mer lång eller kortsväng skulle du säga? Det är en kortsvängsskida. Alltså 14 meter är för mig då väldigt kort. Så att, men med tanke på att den är lite bredare under foten och kanske klarar då också liksom föret mer över hela dagen och inte lika smal som 66an så upplever jag att den kanske passar mig lite bättre då. Men vill man ha en rappare skida då går man ner till 66. Toppen. Vad skulle du ge den för betyg? Den får en stark 4,5. Det är en bra liksom, gedigen carving-skida även för oss duktigare åkare. Så att, jag tycker de har lyckats bra med den här så jag gärna tar med den hem. Tusen tack. Och vänta, vad är det man inte får glömma? Jag menar lämna tummen upp på klippet, men också måste man ju prenumerera på Freerides YouTube-kanal om man inte redan har gjort det. Tack. Okej Selina, så du har testat Salomon Addict 76. Vad tyckte du om den? Jag tyckte att de var roliga. Det svängde på bra. Det är ju en lite kortare skida. Finns i 170 som längst. Men det gick att göra både stora och små svängar. Och bra isgrepp. Ja, kul. Ja men härligt. Riktigt snygg sidewall måste jag säga. Med den här restprodukten som de har använt. Men vem skulle du beskriva att den här skidan passar till?
Jo, men jag tror att den passar för många skidåkare. Både någon som har lite mer erfarenhet och någon som myser på i backen bara. Och vad var det för svängradie? Det var 14. Upplevde du den som kvick då eller både och som du säger? Jo, men både och, men den var ändå ganska lugn och harmonisk, så att det var inga kast eller så, utan det gick bra. Härligt. Vad ger du den för betyg? Den får 3,5. Tack så mycket, och glöm inte att prenumerera på Freerides YouTube-kanal. Okej Petrea, vad är det för skida som du har testat? Jag har testat ett par Salomon Addict Pro heter de. 76 i midjan. Ja. Vad tyckte du om den då? Men jag tyckte att det var en bra skida. Den får lite extra plus i kanten för att de har lite miljötänk och återanvänt material. Det gillar vi. Och sen så var den kul att åka på. Hur skulle du beskriva skidan? Men jag skulle beskriva den som en ganska lugn skida, men som ändå var lätt att få upp på kant, liksom lätt att få sväng på. Så att, ja. Toppen. Vad ger du den för betyg? Men jag ger den här en 3,5. För att jag tänker att den passar de allra flesta. Ja. Tack så mycket. Okej Cornelia, vad är det som du har testat den här gången? Jag har kört en Salomon Addict Pro 76. Och den här var riktigt rolig att åka på. Den var kvick i svängarna. Den här har en ännu kortare radie än det vi har testat tidigare, vilket är 14. Så det här börjar ju motsvara ännu mer av det jag snackat om att jag verkligen vill ha. Liksom, korta, spänstiga svängar, vilket jag verkligen får av denna. Ja, det låter jättekul. Den har en liten speciell tail. Kände du att det gjorde att du kom snabbare ur sväng, eller vad tror du den hjälpte till? Alltså, det är en väldigt liten tail, så det är inte att jag själv kanske märkte så jättestor skillnad. Hela grundtanken med fishtail är väl att man ska liksom vara mer i snön liksom under svängen och att den ändå spurtar iväg efter när man är klar. Och jag tycker att den är väldigt spänstig och kvick, så att absolut, jag tycker att jag hade jättesköna byten i svängarna, så säkert att den hjälper till, men jag har lite svårt att säga att det just är den, eller om det är för att skidan är så spänstig i sig liksom i helhet. Men säkert att det är en kombo. Låter ju toppen. Vad ger du den för betyg? Den får en 5. Kul! Jajamän! Då står jag här med Thomas från Salomon. Vad har du med dig för skida? Jag har Addict Pro 76, en ny skida i Salomons serie. Vi släppte ju förra året Addict Pro som då har en 66 midja. Den här då, ganska logiskt, så har vi gjort den i 76, därför vi har döpt den till det också. Så en aning bredare helt enkelt. En renodlad pistskida där vi har plockat teknologier och influenser från racingvärlden, bland annat med våran Blade-teknologi, där man då, vi har ju en full träkärna och vi har en metall i den, men som vi har då skurit ut som ni ser här, och lagt in elastomer, vilket gör att när vi böjer skidan så blir den lite mer följsam och lite mer stabil helt enkelt i svängen, vilket gör att vi kan göra väldigt snabba, rappa svängar även när det blir lite stökigare underlag helt enkelt. Det vi också har på den här som är lite unikt är ju våran motion tail. Alltså att vi har en fishtail egentligen i bakänden av skidan. Och hela syftet med det här är att vi vill ha, som jag pratade, en racing-influerad skida så att den är snabb in i sväng och bra tryck igenom. Men att den inte blir, du får inte riktigt det här skjutet ut ur svängen som du kanske får med en racingskida. Det här gör ju att du orkar egentligen åka mer en hel dag på skidorna. Så att det blir inte lika jobbigt helt enkelt. Så en rolig, rapp, stabil skida som du faktiskt kan köra en hel dag på. Låter grymt. Vad är det liksom för målgrupp? Jag skulle säga en medelgod och uppåt. Det är ändå väldigt många som klarar av att åka på den här skidan. Men också är du en duktig åkare så kan du ha väldigt, väldigt roligt på den. Tack, är det något mer du vill tillägga? Ja, men vi har, jag kan bara nämna, vi har en ny, lite mer uppdaterad, sportigare tådel på bindningen. Som är också en uppdatering då från
föregångaren Addict Pro 66. Det vi också har, som Salomon jobbar ju mycket med sustainability och hur vi kan utveckla när vi tar fram och producerar grejer för att värna om miljön. Så det ni ser på sidewallen på de här till exempel är ju helt återvunnet scrap som vi faktiskt plockar upp från golvet på våra fabriker. Det som leftovers, det överblivna materialet helt enkelt, som vi återanvänder och sätter i våra produkter på ett annat sätt. Så det är en liten kul grej. Toppen, men tusen tack för det. Tack. Okej Selina, du har testat Stöckli Laser SC. Hur var det att åka på den här? Men jag åkte Hovdebacken här i Vemdalen, en svart backe som jag känner väl till. Där uppe då var det lite isigt och då tyckte jag att det var bra isgrepp, men sen var det lite mjukare och då tyckte jag att tailen släppte lite, så jag vet inte om det är lite mjukare tail på de här eller så det var lite svårt. Jag tappade bakändan. Ja, jag förstår. Men upplevde du den som styv eller mjuk eller någonstans däremellan? Ja, men jag tror att det är en ganska styv skida egentligen, men att tailen var lite mjukare och att jag tappade den. Men annars så tror jag att det behövs en lite mer kraftfull åkare, en erfaren stark åkare för de här. Jag förstår. Trots det här då, vad skulle du ge den för betyg? En 3,5. Tack så mycket. Berätta om den här skidan då. Jag tyckte att det var en skön skida. Jag tror att den kommer passa många olika typer av åkare. Vad tyckte du om den då? Jag tyckte att den var rolig. Alltså, den kändes liksom stabil, den kändes lätt att få på sväng. Kul skida. Givet prisbilden, tycker du att den är värd sina pengar? Nu vet jag inte vad den kostar exakt. Den är dyr. Så att... Alltså, jag skulle säga att det är ett väldigt säkert val. Alltså, jag tror att många åkare som tar den här skidan kommer vara väldigt nöjda. Det krävs nog mer jobb annars att nischa in sig för att hitta rätt skida, om man säger så. Ja, men snyggt. Vad ger du den för betyg? Men jag ger den här en 4. Tack så mycket. Okej Cornelia, vad är det som du har testat för skida? Jag har testat Stöckli Laser SC, 72 midjan, 170 lång. En väldigt bra skida. Jag hade roligt på den. Första åket var lite skakigt. Jag tyckte inte riktigt att jag fick fast skidan på kant riktigt som jag hade velat. Men det är också väldigt svårt före nu. Det är först is och sen så kommer det liksom lite halvt puckelpistapuder. Så att, men andra åket och tredje, där börjar jag verkligen känna att okej, men den här, nu vet jag hur den funkar. Jag vågar pressa på den och jag tyckte att den svarade bra. Är den mer för kort eller långsväng skulle du säga? Jag skulle nog säga mer för kortsväng. Jag har kört främst kortsvängar med den och jag tycker att den är jättekul i det. Den är kvick in, den är studsig ut och liksom svarar väldigt bra på det man gör. Och speciellt nu när det är puckligt så behöver man liksom ibland göra lite snabba svängar för att undvika dem. Och jag tycker att den ger jättebra respons på det. Låter jättekul. Vad ger du den för betyg? Den får en 4 av mig. Tusen tack. Tack. Ja Jesper, du har testat på Stöckli Laser SC World Cup. Ser ut att vara ett par stadiga pistsmiskare. Är det korrekt? Verkligen. Det här är en kortsvängsskida. 14,9 meter radie. Det är lite ovanligt. 72 under foten, 170 lång. Ganska lagom längd för en riktigt svängig skida. Den här är ganska robust så att det blir, när du lägger skidan på kant och trycker till, då gäller det liksom att hänga med. För det här är så nära man kan komma en riktig liksom race-slalom.
Vad är det som gör att den inte når upp till att bli en riktig race-slalom-skida, tycker du? Den är inte riktigt lika styv, så när du trycker den så går det att trycka igenom. Så att jag tror den passar liksom ett bredare spektrum åkare och inte bara de här väldigt avancerade. Så vill man ha en skida med mycket sväng, korta svängar, då är det här en bra skida. Jag skulle säga att den passar även mig då, som är, liksom, kräver ganska mycket av en sån här typ av skida. Så att jag hade jätteroligt med den. Den flexar inte tillbaks på samma sätt som World Cup-skidorna jag har hemma. Men det är mycket liksom, det är mycket spänst i skidan. Så att den är rolig att åka på. Hur är det ute i backen nu? Går det att säga någonting om isgreppet på den här skidan? Det är otroligt grepp. Den har väldigt bra kontakt med underlaget. Det är hårt uppe på, i och med att det har blåst väldigt mycket här i Vemdalen, så är det är liksom all snö, det snö som bara den, men all snö på toppen har blåst bort och så har det blåst ner här liksom längre ner i backen. Så att övre delen, då går det verkligen att bita fast i underlaget. Sen blir det lite stökigare och då kanske inte den här är optimal, för då vill den liksom gräva ner sig som en ubåt. Men annars är det en otrolig pistskida. Och vad får den för betyg? Den här är svårt att hitta någonting som var så här, det här är dåligt. Så att jag måste nog ge den en 5. Så. Då får du också den klassiska 5 av mig. 5 till Stöckli Laser SC World Cup. Tackar vi för. Står jag här med Gustav från Stöckli och de här skidorna Laser SC World Cup. Berätta Gustav, vad är det för slags skida? Det här är ju då våran Laser SC som ligger i lasersegmentet. Det är våra pistmodeller. SC står för slalom carve. Det är en lite bredare midja på slalomsväng. Går man ner på kortare längder svänger lite mer. Längre längder så svänger det är längre svängar helt enkelt. Träkärna, titanallager. Titanalen är lite skuren upp till, som gör att den blir lättare att få in i sväng. Väldigt lättsam enkel skida då. Sitter hårdare sidewalls på, det är race sidewalls. Så snabb liksom kontroll över kraftöverföring när du ligger på skär. Men sen då har du lite mjukare inuti skidan. Ja, men du, vad är det som skiljer den här från en riktig tävlingsskida då, om man säger så? Det är framförallt då att den är skuren i titanalen och att du har den bredare midjan. Det är 72 midja. Så den blir liksom lite mer lättsam. När den är lite uppkört så flyter den lite mer då. Inte riktigt lika på då. Just det. Så det är en skida som passar väldigt många. Ja, men tack så jättemycket. Ja, nu står jag här med Andreas och du har testat Völkel Peregrine 82. Vad tyckte du om den? Men jag tyckte det var en väldigt trevlig upplevelse. Den var lättsvängd och man kunde variera både stora och små svängar om man vill det. Härligt. Vill du beskriva, vad har du för skidbakgrund sedan innan? Ja, men, jag har hållit på med racing för länge sedan, men numera så turar jag mest och åker i off-pisten. Men jag tyckte det var en väldigt trevlig upplevelse att åka. Och du är ändå lite längre, kanske tyngre åkare. Du upplevde den inte som för mjuk eller så? Nej, det tyckte jag inte. Jag tyckte det var liksom... Ja, det gick bra. Härligt. Vad ger du den för betyg? Den får 4 av 5. Vad skulle krävas för den där sista poängen då? Ja, men det är nog svårt att få den där sista poängen i min bok. Men ja, jag vet inte exakt vad. Men det lilla extra. Ja, men tack för det. Och glöm inte att prenumerera på Freerides YouTube-kanal. Hej Petrea, du har testat då Völkel Peregrine. Hur bred var den i midjan sa du? 82 är den här. Ja. Och vad tyckte du om den? Men jag tyckte att det var en väldigt kvick skida. Alltså det var väldigt lätt att komma in i svängen. Den har ganska kort radie så att den svarar direkt liksom. Kanske lite i kortaste laget för mig. Jag tyckte att det var lätt att få liksom ett carving-kast när man tryckte på. Men kvick och rolig på det sättet. Ja, jag förstår. Så när skulle du säga att den gör sig bäst? Jag skulle säga att den gör sig bäst i så mjuk men ändå nypistad Manchester. Då är nog det här drömmigt. Låter väldigt härligt. Vad ger den för betyg? Men jag skulle säga att jag ger den en 3,5 av 5. Snyggt, tack! Selina, du har testat Völkel Peregrine 82. Vad tyckte du om den här? Den här passar mig bra tycker jag. Vi kom väldigt bra överens. Jag fick fina svängar och ja,
passar mig bra. Låter härligt. Är det någonting som den inte passar bra till, tycker du? Nej, jag tror faktiskt inte det. Nu är det ju inte så isigt. Det har kommit lite snö i natt så att det är fin snö. Men jag tror att den har bra isgrepp och passar också bra i lössnön här idag. Den har ju lite bredare midja kanske än några av de andra ni har testat. Kände du av det någonting? Nej, jag tycker att det var lätt att få den på sväng och jag fick till fina svängar. Bra längd och bra radie för mig. Vad är det för radie? Det är 15. Härligt. Vad ger du den för betyg då? Den får 4,5. Vad skulle krävas för att den skulle få en 5 då? Jag tror att jag behöver lite fler åk för att den ska få en 5. Men den är uppe och nosar på en 5. Ja, men härligt. Tack så mycket. Okej Jesper, vad är det för skida du har testat den här gången? Det här är en Völkel, en ny serie som heter Peregrine. Den är 82 i midjan, 177 lång, 15 meter svängradie, lite rockig profil, lite bredare pist skulle jag säga. Den passar tyngre åkare som mig. Passar också om det är lite stökigt i backen som det var idag. Det var hårt men det har blåst så att det ligger liksom lite vinddriver och blir lite trögt liksom att köra. Då passar den här perfekt. Låter ju kanon. Vad tyckte du då? Liksom, vad fick du för feeling? Det är mycket sväng. Den är ganska fartstabil men är lite trög liksom att få på kant och det har väl att göra med att den är lite bredare under foten. Men jag tycker det är en rolig skida. Jag tycker de har gjort ett bra jobb med den här nya modellen. När du säger att den är lite liksom trög att få upp på kant, tänker du att den passar bättre att åka liksom snabbt och stor sväng med då, eller? Alltså det är 15 meter radie så det är mycket sväng. Men jag skulle nog säga att den kanske lämpar sig mer mot en så här eftermiddagsskida liksom. För den är ändå lite bredare. Jag har precis provat en som är 70 midjan. Det är klart det blir otrolig skillnad de två skidorna emellan. Så det är väl kanske därför den känns lite trög då. Men man får mycket respons ut ur sväng, det gillar jag. Den är vridstyrd så den går att köra ganska fort med. Så det är en riktigt kraftfull skida skulle jag säga. Låter ju askul. Vad ger du den för betyg då? Den får en stark 4. Tack för det. Ja, vädret har ju börjat ordna upp sig lite här i Vemdalen nu. Hur har det gått att åka på den här då, Cornelia? Det är en Völkel, Peregrine 82. Och den är 177 lång. Just den här är en 172 för att våran andra teståkare sprang iväg med den. Men det här är en riktigt rolig skida. Alltså den är snabb in i svängen. Den har en radie på 15. Och men den är svinkul verkligen. Ja, härligt. Vilken sorts åkning tycker du att den gör sig bäst för? Den gör sig ju bäst för en nypistad pist, men där inte är för hårt, enligt mig. Som jag sagt tidigare så är inte jag någon carving-person, men på den här lyckades jag faktiskt få upp den på kant och men jag fick liksom till riktigt bra carving-svängar med den här enligt mig. Så att, ja. Är det något den saknar? Alltså, egentligen inte som jag kan hitta i och med att jag inte är van med sådana skidor. Nu har jag dock testat olika pistskidor och då känner jag någon stor skillnad med den här med några andra skidor. Men jag kan inte riktigt säga vad det är som saknas så liksom. Men nej, alltså jag tycker att den är kvick och rolig och en rolig svängradie. Det är nog det. Vissa av testarna har sagt att den här kanske har att de gärna hade haft lite mer radie. Men jag tycker att om jag väl åker pist då vill jag ha snabba svängar. Med mina puderlag då kan jag glassa runt lite mer och bara hasa runt. Men ska jag köra pist då vill jag ha snabba svängar. Ja men precis, det låter ju perfekt. Vad får den för betyg av dig? Den får en 5 av mig. Låter ju perfekt, ja. Tack. Nu står jag här med Rickard som jobbar på Völkel och du håller i en nyhet. Vill du berätta lite om den här? Ja, men det här är en helt ny skida som kommer till nästa år från oss. Det är efterträdaren till Deacon-serien som heter Peregrine och är en all mountain pistskida. En allround-skida för hela berget i pist. Ja men härligt. Vem är skidåkaren som den här passar till? Ja, men den som vill ha en förbaskat rolig skida att köra i pist med. Som kan åka jämnt. Alltså spelar ingen roll om det är försäsong med is. Det ska vara liksom snö lite. Det kan vara slask i vår. Allting funkar. Superbra grepp. Superstabil. Men ändå rolig.
Härligt. Vad är det för material? Liksom, hur är den konstruerad? Det här är ju en helt ny konstruktion, så det här är mycket hittepå. Det är lite hit och dit med alla möjliga konstiga grejer i skidan. Så det är ju en skida med dubbellager metall titanal. Sen har de en customiserad träkärna som är liksom formad för att få exakt rätt vridstyrhet i skidan. Vi har även de här carbon fiber tips som är en nyhet för den här skidmodellen i år, eller till nästa år. Som gör att skidan blir lite, det svarar mycket bättre. Det är mer, så fort du sätter på en kant så svarar den utan att bli huggig. Du får en otroligt bra, väghållning, en skidkontakt i snön med de här skidorna. Ja, riktigt, riktigt bra. Dämpad men rolig känsla i den. Ja, det låter ju grymt. Och du är väldigt snyggt färgmatchad här också. Det är viktigt. Superviktigt. Tusen tack för det.